ska jag gå på toaletten. Ja, jag kommer göra den här jättelång. I nästa rum så händer det uppe i taket. Emmas stora korgrum går i uppfyllelse. Men vägen dit kräver sina offer. På viss övning. Precis som den här maskinen. Vi fixar rummet nästa rum. Jag heter Bertie och det här är min plats. Man slår upp det kort här. Jag tänkte kort. Va? Jag tänkte kort. Jag tänkte kort. Man filmar. Vad är det? Aha. Det är dags för Lilla Aktuellt och det här får du se ikväll. Fritids på natten. Här går Daniel och lägger sig på sitt nattis. Nej, få har koll på honom, men den här veckan så har Stefan Löfven klivit fram i rampljuset på riktigt. Och Lo är populär över hela världen. Vi träffar han som har ritat seriefiguren. Mamma, Ja. du vet Harry Potter? Ja. Jag får läsa Harry Potter och den flammande bägen. Det kommer Gör att det? vara han fransmannen som har tecknat Lo. Nej, inte det stället. Jag har inte ens börjat se Quidditch-matchen och inte kommit till ronden. Vuxna kan ju nämligen ha Borde du läsa alla från början hela framåt? priser som det Jag ser vet, men eller sådana som jag förstår inte. Då får man ju verkligen vetskap om. Ja, men nu får man ju veta vad som hände innan. För det var ju en viss dröm man fick i början. Ja, det är mycket. Det är mycket innan. Ja, det är det. Det är mycket. Och de flesta har mött på sitt nattis. Ett nattis är som ett fritids, fast uppe. Leken med min lillebror. Daniel och Alexanders mamma jobbar på ett hem för gamla. Där måste det finnas personal dygnet runt. Så när hon jobbar väldigt sent får brorsorna komma hit.